Den andra frågan är denna. Hur dog du? Han säger jag dog av lycka. Av lycka? Det där är lite konstigt, va? Hur kan man dö av lycka? Han sa, vänta, jag ska berätta så. Let's go gay. Han säger så här, jag kom hem och min fru var helt naken. Och jag var galen, jag trodde det var någon i huset. Så jag letade nästan överallt. Alltså, i kylskåpet. Jag letade i garderoben, under sängen. Alltså, nästan överallt. Men jag hittade ingen, så jag var så lycklig att jag inte hittade någon i huset så att jag dog. Vet du vad hans kompis sa? Ha? Nej. Din jävel, hade du letat i frysen, hade vi båda levt nu. Ja, han behövde inte frysa ihjäl och den andra behövde inte dö av lycka. Oh, men vad fan, man. Varför du? Alltså, ja. Ja, du är så glad som han dog. Det finns massor. Ja, kör. Hur vad ska jag dog? Du kan fler. För jag är inte jag svensk skämt. Ja. Det blir väl enklast, va?